Backa! Mitt namn är Metin Turkoğlu. Jag har gjort allt man inte får göra, brorsan. Varför? För att jag är fucking bränd i huvudet. 30 000. Var kommer de där pengarna ifrån? Pengar jag jobbar. Ja, oh, du har börjat jobba nu. Morsan jobbar en hel månad för samma pengar och jag får dem på 3 minuter. Det var inte meningen att bränna halva stan och starta upplopp allting. Choke back. Helt ärligt, jag är fan bättre än det här. Tack. Jag har inte ens gjort det bästa alltså. Mm. Du måste ju förstå att det här är en teaterskola. Har du förberett någon monolog? Alltså helt ärligt, jag vet inte ens vad monolog är. Du vet, min pappa har alltid sagt att man ska skriva typ en bok, plantera ett träd, skaffa sig ett barn innan man git. Aina, aide, git, shulla, heitsi. Metin, alltså jag skulle vilja ge ut din bok i handen. Är du efterbliven eller? Vi ändrar alla platser, tiden, människor. Ingen kommer någonsin koppla ihop det. De kommer döda dig. Alltså driver du? Har du gulat ner oss allihopa? Stopp allt! Okej, vad gör du? Du gav mig en signal. Jag gav dig en kram.